så vi tog chansen när den kom. Vill inte glömma bort dig, vem orkar börja om? Kan det bli bättre nästa gång? För vi båda vet att det var slut för ett tag sedan, så varför håller vi så hårt? Ja, vi båda vet att det var slut för ett tag sedan, vi gör bara saker så svårt. Om vi bara släpper taget, tar en dag i taget, så kommer det lösa sig till slut. Om vi bara kastar oss ut nu, vad tror du? Bra. Men sen så kommer jag ihåg att det var länge sen nu, då allt kändes okej. Kan inte du vara den som lämnar? För vi båda vet att det var slut för ett tag sen, så varför håller vi så hårt? Ja, vi båda.